Fråga. Uppgift 13, Christopher. Vad vill de? Vilka tal ska stå i rutorna? Okej. A. Ska du skriva? 3789 minus 1700. Plocka penna. Ja. 1700. Okej. B. Då kanske jag kan skriva nära där istället. Okay. Under. Du behöver inte sådär. B. 1044. Okej, 1044. Okej, det nästa. 3240. Okej, kan du förklara för dem som tittar då, hur tänkte du? Jag räknade... först så räknade jag hur mycket som fattades för att det skulle bli det talet som är i början. Okej, så du tänkte den plus den. Så blir det från i början. Okej. Vet du vad, jag tänkte så här också. Den 3 blev det 2. Så det måste vara 1000 mindre, eller hur? Och 7 blev det 0. Så blev det bara 700 mindre. Och sen, de är likadana, så de har inte tagit bort någonting. Exakt samma här, titta här. 1000, det blev bara 802, så de tog bort 1000 då. Sen 4, det blev 0, så de tog 40. Och 6, det blev 2. De tog bort också 4. Och det är exakt samma där, samma princip. Förstår du?